อาเวรุวาราคโนแลนฮิซาร์ทัวร์อุสอัลฟอนส์อัวบาริเองมีอาวอร์เอวีดอมเอลวินอัลฟอนส์อัวบาริMen, var är Aurora? Är hon där inne? Ska vi ta... Vänta. Hej, du på sig! Gömmer du dig? Välkommen till Aurora-kanalen! Idag är Alfons Åbergs kultur till med oss, vet jag. Ja, om du kommer ut därifrån först. Ja. Kom igen. Mamma, nu är den busiga Alfons Åberg. Ni har väl inte glömt att prenumerera? Gör det. Hallå! Hur går det? Det är kalas! Är det kalas? Wow, vem fyller år då? Aurora. Ska ni överraska henne med en tårta? Ja! Hej Leo! Hej hamburgare! Mums! Oh, är den god att smaka? Sena. Njam. Hur går det? Jättebra! Vad gör du för något då? Vi ska överraska killarna. Vilka killar? Ska du överraska dem? Ja. Jaha, jag hörde att du fyller år idag, grattis! Va? Ja. Ja, Melvin sa det. Nej, det gör han inte. Aha, då lurar han mig bara. Det är bra att ha. Varför ska man ha det då? Säkerheten. Okej, okay, då tar jag också lite. Så. Nej, du kan ta det i min koja. Aha, var är den då? Har du en egen koja någonstans? Ja. Får jag se på din koja? Oj. Jag har tagit lite handspray där. Och har du handsprit här inne med? Nej men wow, hygieniskt och bra. Här finns det ingen corona eller? Nej. Nej, perfekt ju. Inget corona. Nej. Ska du bjuda in någon på fika sen eller? Gäster. Jag tror den där killen var sugen på att komma in här och leka med dig. Eller tre. En bra. Man ska bara gå och hämta lite. Mycket mer tårta. Okej. Ska du ha fler Alfons upp dit? Fler gosedjur. Snart får ju inte gästerna plats Aurora, eller? Hä? Titta vad du är snäll. Tack. Har någon kommit in? Nej. Bara just den där. Får jag se hur ni har gjort det här inne? Jaha! Wow! Oj, det är ju massa gäster. Och sprit. Den där kaninen, det är Hoppe, det är min. Aha, just det, där var ju din hoppe som du hade fått på Liseberg. Mm. Vad roligt. Som jag gjort. Det är ju garderoben. Finns det några monster där då? Eller spöken? Nej. Titta där uppe då. Hallå. Kom med dig, vi går. Vi går bara upp och kollar en snabbis. En tv. Vad står det där? Vad tror ni? Jag vet inte. A, B. O, B, C, D. S, O, 2, S, O, S, O, 2, E. A, B, C, D. S, O, 2, E.
ett garage. Oj, du ser verkligen ut som en jätte där. Oj, kan man gå in i boken? Vad mysigt! Jag får säga en sak. Ja? Alltså, den där killen. Mm. Som fett, alltså, jag glömde på posten. Det är Vincent. Känner du han? Ja. Va? Han går i gul. Va? Vad roligt. Hallå, jag kan han har också vet den där hus. Ja. Hallå. Vem är det som rör mitt garage? Ja! Och älgen! Haha! Jag är kissnödig. Det här är Alfons toalett. Var den rolig? Vad gör han? Han tar av sin byxa och han kissar lite. Han visar rumpan! Eller hur? Men inte kissa. Nej. Men han får väl kissa med han. Men han går inte in och spolar i. Nej, han bara visar rumpan. Kanske han där finns där inne. Kanske, men här finns det nog ingenting. Det är låst. Oj. Kan vi gå här hit? Kina? Kan vi gå hit till en annan då? Ja, det kanske vi kan göra. Fast vi kan inte gå dit, vi får flyga dit. Med flygplan. Kan man det? Ja, vill du det? Kan man inte så eller? Nej, det är för långt. Det är alla mat. Och det är jättemycket. Jag vill äta alla mat. Det är alla mat. Så har vi en liten korin som jag har knepat in med hand. Ska du ha mer godsaker nu? Nej, du! Ska jag ha det? Jag vill ha en bulle. Vilken av dem? Jag vill ha den. Mm, tack så mycket. Aurora älskar att titta på film, så jag antar att hon är här inne. Är du här och tittar på film? Tänk att jag visste det. Hur visste du det? Jag vet att du älskar att titta på film. Vad tittar ni på då? Alfons. Wow! Alfons. Alfons. Vad tror ni han gör? Han har en iPad. Tror du att Alfons prenumererar på Aurora-kanalen? Tror du inte det? Vad ska Alfons göra? Hä? Kanske dansa. Dansa? Längst bak. Hör ni när jag dansar? Jag undrar en till sak. Är det så att ni som är här också har lärt er att räkna till 10? Ja! Har ni det? Kan ni kanske till och med räkna från 10 till 0? Nej. Oh. Det kan ni om vi gör det tillsammans. För det är precis det som ska hända nu. Vi räknar tillsammans och sen börjar föreställningen. Okej, okay. Allesammans upp med fingrarna. Och så gör vi det tillsammans på 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Oj! Här är Alfons Åberg.
5 år. Det finns inga monster. Och inga spöken eller mystiska marsmänniskor heller. Nej, men sådana finns bara på TV och i filmer och sagoböcker och... Men ibland glömmer Alfons det. Som nu. Det är kväll och han skyndar sig hemåt. För det börjar mörkna. Det finns inga spöken, va? Nej, just det. Inte ens när det är så här mörkt. Nej. Pappa? Pappa? Pappa har inte kommit än. Det känns inte så vanligt här hemma. Det är ensamt. Och möblerna känns annorlunda. Om bara pappa ville komma snart. Vad det går långsamt. Dessutom så är det så konstigt tyst överallt. Nej, det är inte tyst. Det var något som hördes. Alldeles nyss. Något prassel. Eller susande. Något mystiskt monster kanske. Nej. Det finns inga monster. Nej. Enda gången som det finns monster, det är när man är ensam hemma. Nej! Pappa skrattar och viftar med armarna så kaffet välter och flickar ner både duken och servetten och tröjan och skjortan. Nej men Alfons, va? Nej men det finns inga spöken eller monster. Nej du vet, nästa gång du tänker på något sånt, då ska du bara läsa min ramsa. Så här. Stick du stygga spöke, för du finns ju inte. Ja, vi kan faktiskt ta den tillsammans allihop, så behöver ingen vara rädd. Okej? Är ni rädda? Be rädda, menar jag. Ja, jag räknar till tre. 1, 2, 3. Stick du stygga spöke, för du finns ju inte. Amir? Jag har ursäkt, det är lite äckligt. Men alltså, det är hösnuvan, Alfons, skulle du kunna kila ner i källaren och hämta upp cykelpumpen? Då slipper vi leta efter den imorgon när det är bråttom. Mm-hmm. Källaren. Oj. Kolla. Källaren är mörk. För ena taklampan är sönder. Man ser inte så bra. Det är mycket grejer. Okej. Okay. Vad kan man göra? Vad tror du att cykelpumpen är? Ser du den? Kolla. Nej. Nej, det är spökljud. Åh, nej. Spick du stycke stök! Nej, det såg han inte. Spök du stick! Nej, så var han absolut inte. Spick, spock, spick, spocken. Nej! Det känns inte helt bra. Det finns inte. Ja, men gör det! Vad bra! Vi tar den tillsammans. Jag gör som pappa. Jag räknar till tre. 1, 2, 3. Stick du stygga spöken, för du finns ju inte. Så var det. Aurora! Såklart att du sitter i bion. Ska vi gå och leka istället? Varför då? För att
Sen ska vi iväg. Vet du vad det står? Hemligt. Där får man nog gå in och berätta hemligheter, tror jag. Vi kan väl gå in och berätta hemligheter. Färdigt hemligheterna? Ja. Härligt! Va? Oj! Du, ska du testa den där stora rutschkanan då? Vilken? Den långa rutschkanan där borta. Jag har testat den en gång. Har du? Okej, okay. Upp där så får jag filma när du glider ner. Aurora, du har en fågel på ditt finger. Vill du prova? Ja. Jag har en finger. Ja, använd den du. Kom där rakt. Wow! Ja. Går det? Vad gör du för något nu? Jag ska få mat. Aha, ända till kojan där borta. Aha, är det en ny kompis? Vad är det? Kan vi sälja något där till dig? Godis. Godis? Alloli. Alloli. Här kan man se. Alloli, kan vi gå in där? Jag kan öppna den. Hur kommer det sig att du aldrig hör vad Melvin säger till dig? Men du går in där och tar de där lille där. Och tittar på film där inne. Det är några där inne redan. Ja. Men det är Vincent. Vad gör ni? Aha. Den är låst. Men vi går till nästa då. Hur går det, Aurora? Det går jättebra. Vad ska vi göra? Kanske läsa. Läsa bok. Är du säker på att du vill läsa bok? Ja. Vilken ska vi läsa då? Nej, din fot är där. Allt om universum. Ja, ska vi glömma det? Vad gör du för något? Melvin. Leker du med dogskåpet? Snickarhörnan, eller? Vad är det som behöver fixas då? Den här behöver vi fixa. Är du duktig på att laga bilar? Ha? Fix. Har du lagat den? Nej, den får bättre lita. Okej. Hur går det? Packar du väskan? Ska du resa? Vart då någonstans? Australien. Ha? Australien. Ska du till Australien? Ska du ta med alla de här grejerna då? Jag och mina barn. Och dina barn? Vilka är dina barn då? Jaha, okej. Okay. Vad ska du göra i Australien? Jag ska spå något gammalt. Och vad är det för bälte du har på dig? Bälte. Oj. Verktygsskärp.
Hur är det? Jag hittade den här. Nu har vi packat klart. Du behöver inga kläder och så med det, eller? Nej. Nej. Jag tror du fixar det, ja. Duktig du är. Är det dina barn? Ja. Vad heter de? Den här heter Bella. Den här heter Stella. Bella och Stella. Perfekt ju. Påhittigt. Oj, nu landar de säkert snart med huvudet ner, Bella och Stella. Bella och Stella. Hej, hej, helikoptern! Går det bra? Får man trycka här? Ja. Rönning! Ja. Är du framme i Australien nu? Jaha, är Australien där uppe? Oj, vad mycket packning du har. Ja, men då, mina bärfisar är här. Jaha. Och den här fiskkläder. Okej. Okay. Är det tungt då? Jag tror inte jag kan upp. Ha det så bra, jag kommer sakna dig. Framme i Australien? Ja. Jag mår jättebra. Wow. Och där får du mat också, eller? Vad? Där borta genom den linken. Jag tror inte mat. Ja. Vad är det i den? Jag tror det är tom. Vad gör ni? Vi går på film och äter korv. Äter korv och tittar på film? Ah, det är ju som fredagsmys nästan. Bebisar, får komma in där i lite. Får man komma in den här vägen? Ja, den här vägen får bebisar komma in. Men inte här på de här skorna. Är du en bebis då? Han där är en bebis. Aha. Jag är stor. Är du stor? Hur många år är du då? Tre. Tre. Och alla bebisar kommer in. Har du flyttat hem igen? Inte? Vad gör du nu då? Inget. Jag handlar bara. Wow, vilken fin handväska. Där får du plats med mycket saker. Så, en korv och bra. Åt Lina. Min vän. Min dotter. Och en hamburgare åt Fina. Äter de små bebisarna korv och hamburgare? Ja. Okej. Okay. Fisk till Mia. Det är till mjölk skulle jag handla i. Och lite paprikor såklart. Har ni varit på Alfons Åbergs kulturhus? Skriv en kommentar där nere. Glöm inte att tummarna upp och prenumerera och likea gärna. Hej då, Walter idag. Hej då, nu går vi. Ska du tillbaka till Australien? Jaha. Ska du tillbaka till Australien nu? Nej. Nej, bra. Då får du följa med oss hem.